Hejsan hoppsan, god vänner, Frödings föda är här igen och vi ska fortsätta med de här nya sommarsmakerna från Estrella som de har skickat. Tack så mycket. Nästa produkt i denna lilla saga kommer att bli... de här! Och det är ostringar med chili och cheddar. Låter inte helt fel. Här står det att de ska vara medium starka. Jag vet inte hur bra det här syns eftersom jag står mot en green screen och den här är grön. Ja, jag får väl lösa det. Luktar gott. Kom hetta på en gång kan jag säga. Överraskande mycket hetta för att vara från Estrella och sån här företag. De brukar vara lite, när det är någonting som är starkt, då är det inte alltid så starkt för att det bara ska passa mer människor, men... Och nu har jag ätit ett par stycken här och jag märker ju att hettan från chilin byggs upp lite mer och mer hela tiden. Det gillar vi. Cheddarsmaken är god, det känns ungefär som de här. Det finns ju vanliga ostbågar om jag inte minns fel med någon form av cheddar. Påminner lite om dem. Och ja, positivt överraskad över denna måste jag säga. Ja, direkt när jag såg att det skulle vara chili i den här så tänkte jag att ja, det kommer vara en sån där fesjummen chili som man knappt märker av. Bara lite grann sådär, men här känner man faktiskt måste jag säga. Så gillar du produkter som är lite, har lite mer hetta än vanligt så prova gärna de här. De får betyg, eller ja, en är det ju i alla fall. Det spelar väl ingen roll. Det får det här betyget. Så nästa avsnitt, då kommer det en produkt till från Estrella. Det är alltså sista sommarsmaken som vi ska prova. Och vad det är, det får ni se då. Hej!